Den brittiska serien Pengarnas makt om drivkrafter och samband i den internationella ekonomin har ikväll kommit fram till det tredje programmet som har underrubriken Skuldens pris. Att handla och göra av med pengar har aldrig framstått som mindre laddat, mer förföriskt eller mer lättillgängligt i västvärlden än idag. Aladdins grottor har öppnats för att locka till sig kunderna för varje steg de tar. Märkesnamnen glittrar i arkaderna och ger löften om internationell berömmelse och erkännande. Med alla medel som står till buds försöker man forcera konsumentens motstånd. Vem som helst får stiga in i den här förtrollade trädgården. Var och en som har en av de gyllene nycklarna. Med sina magiska namn, Access, Visa eller Mastercard, får de sesam att öppna sig. Men det kostar. What's the real cost of getting into debt? The 80s were a decade of big borrowers, all the way from shoppers using their credit cards to nations raising international loans. Credit seemed to suit everyone. The bankers needed to lend, the customers needed to borrow. The United States had built up much of its economy on borrowing, and we Europeans are following their example. But it's not quite so straightforward. And in this episode, I want to look at the psychology of debt in both North and South America, and to see how both people and nations tend to get hooked on borrowing until they pay a price which they hadn't quite expected. Att låna pengar har tidigare förknippats med rädsla och skuldkänslor. Men 80-talet innebar en förändring. These days, borrowing money is easier than it's ever been. So easy that you can quickly get out of your debt. And if you can't keep up the repayments, life becomes a nightmare. At Mercantile Credit, we won't lend you more than you can comfortably afford to pay back. We think that's only sensible. Det blev mycket enklare att låna, utan skuldkänslor. Looking back on the 80s, I think one of the problems is that people confuse wants and needs. And the things that they really want, they've almost perceived as necessities. Designer clothes, expensive automobiles. People need transportation, but they want a very expensive automobile. They want designer clothing. So the wants take priority and lead people into too much spending, and that's tied to advertising. And because of the easy available credit, the advertising, and the confusion between wants and needs, many consumers got in trouble. Butikerna stimulerar fler och fler önskemål och fantasier. Alla ska känna att det finns någonting mer som de behöver. Och skulderna växer. Har det varit för lätt att låna? För förföriskt? My conscience is completely clear. We don't seduce anyone to use credit irresponsibly. I'm a banker, and the people who issue our cards have long experience in financial services. Our belief is that we should lend money to no one who isn't in a position to pay us back. Regrettably, some people's circumstances change, but we find that everyone to whom we extend a card is someone who intends to pay us back. And regrettably, some fail, but those numbers are very modest.
I St. Louis håller Mastercard reda på allt som rör sig på det som de kallar för världens elektroniska motorvägar. Kreditkorten är en del av ens identitet. Länken till hemmaplan, vart man än reser. Redan ordet kredit för tanken till något hedervärt och välrenommerat. Och man glömmer lätt bort att det här är ett maskineri utan pardon som kan innebära återbetalningar i åtskilliga år när räntan plötsligt stiger. The increasingly sophisticated systems that we're putting in place are going to help us and help all of our clients enjoy a higher measure of control of what is, we think, a very important privilege in their life. Många av USAs underverk har byggts på kredit. I Texas har man alltid varit stolt över att vara den största och mest överdådiga staten. Och med en framtid som bara blir än mer blomstrande. Och Houston, oljehuvudstaden, kan alltid låna mer pengar på oljan i marken. De otaliga motorvägarna och bilarna betalades med lånade pengar. Wells Eckhart är bilförsäljare och har präglats av Houstons optimistiska livsstil. Han ordnar med lån till köpare av Cadillac, Rolls-Royce och andra lyxbilar som står och väntar på att få locka kunder med frikostiga lån. Det är en värld med aggressivt säljande som bygger upp höga förväntningar. Men det är också en värld som präglas av skuldsättning där man lätt kan tappa kontrollen. After I'd graduated college and received my degree in finance, I had received requests in the mail from the different credit card companies for applications for the credit cards. And it's quite easy. You can open up the envelopes and there'd be a cover letter saying congratulations upon your graduation, and as a reward we are awarding you with a credit card. Sign here, send back in a return envelope, and in 30 days or so I'd have a credit card. It was that easy. And I guess we wanted everything right away. You know, we wanted everything our parents had. We didn't really want to wait, you know, and acquire things slowly. And so we bought furniture and clothing and entertainment and TV, stereo, you know. We just wanted everything right away. Well, I think advertising and peer pressure has created a instant gratification attitude. You know, at one time the American dream was a house, a car, and maybe a television. But now the American dream is a house in an exclusive area, a television set in every room, and maybe 2 or 3 automobiles, and an expensive European automobile rather than just one automobile. Både Wells och Lisa är hårt skuldsatta. Men båda förtjänar sitt levebröd genom att lägga upp lån åt andra och bidrar till att hålla det invecklade kreditmarknadssystemet igång. Lisa sköter kontrakt och inteckningslån som ska göra det ännu lättare att köpa fastigheter och bli bunden vid åtaganden i framtiden. Är det för lätt att låna nu för tiden? Well, I think that there was a time when people tended to want to save for a rainy day. Today, those who save are more inclined to save for a sunny day, for a vacation, for a new car, for things of that sort. There's a little bit less concern for the rainy day among today's people than there was perhaps 25, 30 years ago. I'd stack the bills as they came in a nice neat stack where I had them opened, and the oldest bills would be to the top and the newest one would go to the bottom, and I'd pay them off the top, you know. And it just got harder and harder juggling, you know, and borrowing, and he had to know about it when I'd borrow on cards, and it got to be that some days I'd just go and lock myself in the bathroom and run the water and cry just so he wouldn't know about it. Vardagstillvaron i Houston tvingar de flesta att skuldsätta sig på en hanterlig nivå. Men här skapas också tusentals lånemissbrukare som till slut inte klarar av sin skuldbörda. Många av dem vänder sig till den här kreditrådgivningen som försöker erbjuda en egen form av terapi. Well, unfortunately, nearly 500,000 consumers are filing bankruptcy every year, and over 250,000 are coming to Consumer Credit Counseling Services offices across the country
which indicates that there are far too many people that can't handle credit, maybe have had too much credit obligation. Okay, the total debt that you owed all of your creditors is $40,500. And the only way that you will be able to get out of this situation is, first of all, to stop charging. I figured I owed maximum $15,000. I think Well, was I surprised? at one time when we were told to estimate how much we were in debt, and then I think we had guessed about 20, 25, including our car. And then when we actually went and added it up, it turned out to be $42,000. So what we need to do now is to look at a way of bringing your budget into balance, looking at where we can possibly cut expenses. If there's any ways to increase income, we'll talk about that. And at that point, then we'll see if the debt management program would be something that would work for you. So tell me here in these expenses some categories that you feel you could reduce. Probably a lot. Okay, let's go over some of these. I would say eating out, first of all. Okay, and we have that down at $100 per month. What do you think you could reduce that to? That is an area that you can cut back when we're trying to bring the budget into balance. So what do you feel would be a reasonable figure there? At least by half or more. Okay. The first step in this, though, is you agreeing and deciding that you will not charge any longer and that you can live on a budget, live within your means, and decide to not charge for a while, because on this program you cannot make any charges. Is this something that you would be willing to do? Yeah, I think we It'll be decided. tough, but Do you know what your it doesn't first look like step we have a would be? choice. It would be cutting up your credit cards. Is this something you would be willing to do? Yeah. Did you bring them with you today? Yeah, I did. Okay, that's the first step that we'll need to take. So is this something you can do today? Yeah. Okay. So, I'll give you the scissors. Have at it, right? how about it? Okay. You want some? Ready? Okay, Wells. Have at it. You want to have one? We'll take turns. När de konfronteras med de hårda realiteterna är det slut med drömvärlden. När sanningens ögonblick är inne står de inför en total identitetskris. De blir avskurna från de magiska möjligheterna att skjuta verkligheten framför sig och tvingas tillbaka till nuet. De har inte kvar sin nyckel som öppnar Sesa, och från och med nu får de gå hemifrån utan den. They don't want to be good. No, I guess the department stores are mainly my downfall. So I guess I should cut those up, huh? Yeah, so easy to use them. Okay, congratulations. You've made the first step, but this does not mean the problem will be solved. You'll still need to live within your means and plan a budget, keep a record of your expenses, and stick with the budget that we've discussed. Realizing the trap of credit cards, I wish I had gone through this program much sooner and gotten this over with. With the amount of interest that the credit card companies charge versus minimum payments that can be made, and especially the cards that you still can use, if you're still using that card, you're not going to get ahead. I think a failing in the U.S. educational system is that we don't do much of a job of teaching young people of the realities of personal economics, the proper handling of credit, because it is really a tremendous aid to one's lifestyle. But I'd agree that the U.S. doesn't do a very good job of educating its young people in that regard, and consequently many learn through the hard knocks of reality. Det är inte bara vanliga familjer som får ta stötar när verkligheten tränger sig på och som förlorar herraväldet över sin framtid. Själva staden Houston, som byggts upp kring oljeindustrin, expanderade under 70-talet i trygg förvissning om att oljepriset sköt i höjden. Och när priset sjönk på 80-talet fortsatte bankerna att låna ut stora pengar till fastigheter. När åtstramningen kom skördades offer även i de högsta kretsarna. John Connolly, känd som Big John, hade varit en av de mest respekterade av Texas alla hjältar.
Han hade rest sig ur fattigdomen till att bli delstatens största. Han kom från en fattig jordbrukarfamilj och avancerade till framstående advokat och framgångsrik affärsman. Connolly blev Texas guvernör och fick besök av president Kennedy alldeles innan denne mördades. Han blev finansminister, en amerikansk patriotisk kämpe. Han till och med ställde upp som presidentkandidat. The leaders have thought in this country that I am today announcing my candidacy for the Republican nomination for President of the United States. Thank you very much. Hans roll som regeringsledamot gav honom en speciell utstrålning. Tillbaka i Texas blev han delägare i ett företag som gjorde stora fastighetsaffärer. We built a number of apartment buildings all over Texas. We built a huge condominium complex on South Padre Island, some condominiums in Rio Doce, New Mexico, next to the racetrack. We built a magnificent 14-story office building right here in Houston. You can see it from this window between Westheimer and Allen Parkway on Shepherd. A beautiful building with 6 floors of parking. But by the time we got it completed, there was no demand for it. You couldn't lease it, you couldn't sell it. And we were like so many others who were in the real estate business. And I don't know of anyone who isn't hurt. Över hela Houston hade man byggt på spekulation vid 80-talets mitt. Kontorsfastigheter som förblev osålda. Det var som en modern spökstad. Det fanns tomma kontor som räckte åt en hel storstad. Suddenly the banks were in trouble. The savings and loans from which we were borrowing money were in trouble. They could no longer lend you money. Credit dried up. And any real estate operator who is suddenly denied credit while you're in the building stage of a real estate development is in deep trouble. And that's where we found ourselves, to the point where we had no choice. But the partnership declared bankruptcy, and because it was a partnership, then I had to personally declare bankruptcy, because I had to assume, as my partner did, the flow-through of all of those debts from the partnership to each of us individually. Connolly var skyldig $93 miljoner. Hans tillgångar värderades till bara 13 miljoner. Han blev tvungen att sälja hela sin tillvaro. Framförallt sitt storslagna hem i River Oaks, Houstons mest fashionabla distrikt, som hade varit ett glansfullt centrum för sällskapslivet. Han måste göra sig av med nästan hela sin berömda Picosa Ranch med 1400 hektar mark som han hade köpt 25 år tidigare i trakten av byn där han var född. Han hade förvandlat den till ett blomstrande företag. Han tvingades sälja all boskap på ranchen, 126 hästar och 500 nötkreatur. Han fick sälja sin andel i Wild Texan Spaces, där Houstons affärsmän kan leka ranchägare och cowboys. Poolen, som en gång hade lockat amerikanska politiker, internationella berömdheter och även kungligheter, låg nu övergiven. Av ranchen återstod enbart huset som Texas lagar lät honom behålla, med 80 hektar mark och ett minimum av möbler. Picosa Ranch blev ett tragiskt minnesmärke över att sätta sig i skuld. En symbol för framgång och en löftesrik framtid har rasat samman. We auctioned off all of our personal belongings, all of our furniture, all of our silver and china and crystal, and the gifts and acquisitions that we'd made over almost half a century. It was not easy. All of my guns are gone, even my cufflinks and my watches went the same way. Men Big John gick i konkurs med samma bravur som när han byggde upp sin förmögenhet. Och hans auktion blev ett historiskt evenemang. Nellie and John, I think I speak for all of us here tonight and people everywhere when I say we love you. Connolly såg på när hans rika Houston-vänner mötte upp för att bjuda över varandra och visa sitt stöd. De köpte hans tillhörigheter som troféer
eller för att skänka tillbaka dem till honom. Många Texasbor hade förlorat sitt sparkapital genom att förlita sig på Connollys rykte. Och en del kände sig bedragna när han gjorde reklam för en av Texas sparbanker som hade beviljat lån med för dålig säkerhet. Nellie and I worked hard all our lives to make sure that our future would be financially secure. Well, the future's here. But things haven't worked out exactly as we'd planned. But that's all right, because there's no better place than Texas to start over and save a little something. Because you never know what the future might bring. Connolly uttalar sig fortfarande med stor auktoritet. When you think in terms of stripping yourself and stripping your home of your tables and chairs and dishes and china and silver and your personal belongings, it's a trauma. It's humiliating. But you know, we're no different from any other family, and we're no different from any nation. When you incur debts, you have to pay them. You have to stand good for them. And you know, to in a larger sense, this is where the United States is today. We've been borrowing more than we've been producing. We've been spending more than we've been earning. And so we're going to now have to pay the piper. And the United States has to make up its mind that it has to cure this problem and cure it very quickly. Or we're going to destroy the confidence and the faith of people around the world in the dollar and in the United States economy. And if that ever occurs, then we are in deep, deep trouble. Texas har fått tillbaka en del av sitt välstånd. Delstaten har lockat till sig nya företag. Oljepriset har gått upp igen. Men man har fått betala ett kännbart pris för sin låneorgie. I slutet av 1988 måste de 5 största bankerna i Texas undsättas genom olika räddningsaktioner. Och First Republic Bank, delstatens största bank, stängdes av den statliga tillsynsmyndigheten och såldes sedan till ett bankföretag i North Carolina. Dess solida prakt stod i ironisk kontrast till redogörelsen om släpphänt låneverksamhet, lånekunder i konkurs och grusade förhoppningar. Och i Houston kom bankernas och affärspalatsens överdådiga stil att stå i konflikt med de vanliga medborgarnas mer jordnära tillvaro. Men det finns fler som har fastnat i skuldfällan. I Latinamerika har hela nationer skulder som de inte kan betala tillbaka. Och det land där situationen kanske är mest oroväckande är Argentina. I Buenos Aires centrum demonstreras fortfarande yttre tecken på självförtroende och stil som argentinarna alltid har varit kända för. Trots enstaka orosmoln och en skymt av en förestående kollaps. Argentina har en stolt militär tradition från 1800-talet som har överlevt alla katastrofer och stått emot resningar i modern tid. Man verkar kunna bortse från tillvarons praktiska problem. Men bakom sin pampiga fasad har Argentina befunnit sig i en kontinuerlig ekonomisk kris. Landet har skulder på $60 miljarder till utländska banker, huvudsakligen i USA. Landet är praktiskt taget konkursmässigt. Ekonomen Guido Di Tella beskrev situationen så här innan han blev Argentinas Washington-ambassadör. Well, if we can analyze Argentinian economic situation and financial situation as if she would be an American company or an international company, not one of the largest, because Argentina sells about $8 billion. But one of the largest in terms of debt, because 60 billion is very large even for an American corporation. Well, what would such a company would have done many years ago? Would have applied for in the courts for receivership,
And if she would have delayed the application for receivership, the members of the board would have been liable for having delayed this saving scheme, this possibility of redressing the situation. Well, that's exactly the situation that Argentina has. The problem is that there isn't an international commercial court because we have what it is called sovereign debt. This is a very distinguished way of calling a very nasty sort of debt. We don't need IMF emissions to tell us that we have a mess. We know that every day, and you want to use the phone and it's impossible to get across, and we have one of the worst communication systems in the new countries, and railroads are a sham, and that is repeated over and over again. That, if we don't redress that, we're just postponing the day of reckoning. And the day of reckoning, I think, has arrived. Hur har ett så rikt land lyckats hamna så nära sammanbrottet? Argentina har avundats av andra länder med sitt tempererade klimat, sina mineralrikedomar och sin jord som tillhör världens bördigaste. Nästan hela befolkningen hade kommit från Europa, från Spanien, Italien, Tyskland, Irland. De kom till ett land som fick större delen av Europa att framstå som överbefolkat och utfattigt. Och de kunde äta sig mätta på vad jorden gav. De vidsträckta slätterna verkade vara ett naturens paradis som bara väntade på att ge ifrån sig sina frukter. Det gick att bygga upp storslagna gårdar och boskapsjordar. Man kunde exportera sitt värdefulla kött över hela världen till mycket lägre kostnader än andra länder. Och utan egentlig ansträngning växte samhällsekonomin mycket snabbare än i de flesta av världens länder. Och det var det lättvunna välståndet som delvis orsakade problemen som skulle komma. Argentina used to be one of the richest countries in the world before World War II, and they've gone in relative terms steadily downhill. Despite the fact that, in terms of resources, of course, they're very rich, and in a way, I suppose they've suffered from their relative wealth. They could carry out policies that were not good for industrial growth without killing themselves, because they're such a basically rich country and had such a strong agricultural sector. Vid slutet av förra seklet hade Argentina lika hög levnadsstandard som USA. Invandrare och kapital strömmade in från Europa. Men bakom sin fasad av pompa och ståt hade landet redan från början gjort sig tvångsmässigt beroende av att låna pengar. Mot 1880-talets slut började Buenos Aires bygga ett överdådigt nytt vattenverkssystem som betalades med hjälp av ett ofantligt lån från Barings Bank i London. Projektet var en katastrof, korrumperat och vanskött. Till slut gick vattenverket i konkurs. Den argentinska regeringen föll och krisen drog Barings med sig i fallet. Det var en av de mäktigaste bankerna i världen. Den vackert utsirade byggnaden stod kvar som ett monument över lättsinnet. När Argentinas rikedomar började ta slut tydde de sig till mer populistiska ledargestalter. Som general Perón, som tog över 1946. Perón lovade att omedelbart uppfylla deras önskemål och gav dem pompa, retorik och nationell ära. Men det skedde till priset av växande skulder. En overklig känsla började sprida sig i fråga om pengarnas verkliga värde. Regeringarna tryckte upp mera pengar för att tillgodose lönekraven inom landet och skapade allt större inflation. Vid mitten av 70-talet höjde oljeorganisationen OPEC plötsligt priset. Och nya ekonomiska kriser blev följden i hela Latinamerika. Regeringarna blev tvungna att ta lån i dollar för att betala sin olja. Argentina blev allt djupare skuldsatt och stod snart inför nya inflationschocker. Ever since mid-75, we have had inflation of at least 100%, sometimes over 1,000% a year, which is equivalent to
something in the order of 6% a month to over 20% a month. We are perhaps the only country in history of mankind with a triple-digit inflation for 13 years in a row. We have changed presidents, we have changed ministers, we have changed rules all the time. Several times, 4 or 5 times, there were attempts to bring inflation down. I was part of at least 3 of them. We brought inflation down, and it seemed that we were successful, and then it was all turned around, and inflation was back. So what we lack is continuity in our efforts. Diktatorer och demagoger försökte få argentinarna att glömma sitt ekonomiska krisläge genom militära styrkedemonstrationer, samtidigt som man lånade mer pengar för att finansiera de väpnade styrkorna. 1982 ockuperade general Galtieri Falklandsöarna, eller Malvinas, och underblåste än en gång en folklig patriotisk yra. Men jublet fastnade i halsen när britterna tog tillbaka öarna. Galtieri fick avgå under nesliga former och Argentina återgick till demokratiska val. Carlos Menem, som valdes till president 1989, har lovat att få landets ekonomi på fötter. Men kan han i verkligheten göra någonting åt problemen med landets utlandsskuld på 60 miljarder dollar? Yo voy a dar la respuesta a partir del pensamiento de un economista norteamericano, John Kenneth Galbraith. Él decía que cuando banqueros insensatos hacen préstamos insensatos a países o a gobernantes insensatos, la deuda externa no se paga. Argentina se endeudó a partir de la insensatez de los actuales acreedores y de la insensatez de los gobiernos que han contraído esta deuda, que tiene actualmente un monto realmente sideral, cerca de 60.000 millones de dólares. No hubo conducción del Estado y reitero, no hubo estabilidad en el campo de lo político, estancamiento económico y aumento de la marginalidad social. Ante esta situación, la deuda siguió creciendo a partir de esta actitud de irresponsabilidad, tanto de los acreedores como de los deudores. Menem började med att försöka stabilisera den argentinska valutan och den oroliga aktiebörsen. Han höjde skatterna och skar ner vissa offentliga utgifter för att försöka minska inflationen. Men han lyckades knappast göra någonting åt det minskade förtroendet från investerarnas sida. 1990 började aktiebörsen gå mot ett hysteriskt utbrott. Under loppet av en januaridag tappade aktierna hälften av sitt värde och mäklarna blev allt oroligare. Den nya valutan, australen, hade skapats för att bygga upp förtroendet. Men den blev ännu mer instabil och värdet på den sjönk med 50% i månaden gentemot dollarn. Folk skyndade sig att växla sina australer till dollar så fort de fick lön. Och det sänkte australens värde ytterligare. Argentinarna höll på att förlora allt förtroende för den egna samhällsekonomin. De föredrog nästan vilken annan valuta som helst framför den egna. Och det såg ännu mer osannolikt ut att landet skulle kunna betala igen sin utlandsskuld på 60 miljarder dollar. Men de rika kan fortfarande ägna sig åt dyra nöjen mitt inne i Buenos Aires. De är skyddade från de flesta konsekvenserna av skuldsättning och inflation. De har fört ut en stor del av sina pengar från Argentina och investerat dem i andra länders valutor och företag. De kan fortsätta att koncentrera sig på den egna, isolerade tillvaron
och behöver inte se att den en gång så rika nationen befinner sig i ekonomisk upplösning. Under tiden fortsätter Argentina att tappa kontakten med resten av världen. Konkurrensförmågan i förhållande till utlandet försämras och man får allt svårare att sköta handelsförbindelserna. Varje devalvering av valutan gör importen dyrare. De vanliga arbetarna har märkt hur deras reallöner har sjunkit jämfört med de flesta andra länder. Och inför framtiden kan de bara vänta sig stagnation och ännu lägre levnadsstandard. The distribution of income in Argentina has deteriorated very badly over the last 2 years. Wages have not increased, have decreased a bit. In a world where in the last 20 years wages have doubled or tripled. So the relative position of workers and of the poor have been deteriorating relatively to other parts of the world. Klyftan vidgas mellan de mycket rika och de mycket fattiga. Mitt i Buenos Aires, i det man kallar den dolda staden, finns det allt fler fattiga som får ta de smärtsamma konsekvenserna av den sviktande samhällsekonomin. Och det finns fler mödrar som Vincenta Sanabria. El agua sí nosotros hasta las 8:30 tenemos acá. Después ya se corta. Si uno se levanta acá temprano, no tiene. Y la luz sí que yo sí que mi heladera y todo se quema. Que viene poco, un momento viene demasiado grande y después se termina. Así está la luz. Ahora no tengo ni heladera. Y yo quiero vivir bien, tranquilo. Quiero comer bien. Pero ahora tiene que administrar para comer bien. Si uno no administra, nada. Medan de rika kan investera utomlands kan de fattiga inte fly undan någonstans. Pengarna de kommer över förlorar i värde för varje dag som går. För de internationella bankirerna och mäklarna, som Solomons i New York, står Argentina bara för en mycket liten del av deras omfattande transaktion. De köper och säljer mycket lönsammare aktier, obligationer och lån över hela världen. De flesta banker betraktar numera Argentina som ett allt hopplösare fall, som inte kan betala igen sina skulder. Solomons styrelseordförande John Goodfriend har mycket viktigare saker att tänka på. Men mäklarna kan fortfarande tjäna pengar också på hopplösa fall. De kan till och med köpa och sälja ett lands skulder. Banco Espirito de Santo. 21 on the Argentina and 36.5. We're doing this right now. Solomons administrerar med god förtjänst en marknad för utlandsskulder. Och de har sett hur Argentina har sjunkit lägre och lägre i rankinglistan över världens låntagare. Argentinian debt is one of the most risky debts we trade. The price for Argentine debt is less than 20 cents on the dollar, 1/5 of its face value. That clearly reflects at least two factors. One, it's very unlikely that the principal on these loans will be repaid anytime in the foreseeable future. Secondly, flows of interest from the country are quite uncertain. In addition, the country will probably require from its lenders in the future more funds just to maintain some level of economic growth and interest repayment. New York är fortfarande hjärtat i världens banksystem. Och på bankerna där ser man med ogillande på Argentinas skulder. Men bakom den egna amerikanska ekonomins synbarliga tillväxt och styrka finns en verklighet som är mycket mindre solid. USA har själv ökat sin skuldsättning kraftigt och har fått ta stora lån i andra länder. En del amerikaner uppfattar varningssignalerna från Argentina, som bankmannen och före detta handelsministern Peter Peterson. Let's
examine how they got to where they got. They went on consumption binges. They went on borrowing binges. For a while, they had overvalued currencies, as we did. And our pattern, I'm sorry to say, has certain elements of commonality. As a matter of fact, I have seen no estimate over the next 5 years that suggests that we will need to borrow less than $100 billion a year. Amerikanerna kan minnas hur det var för 40 år sedan, när pengarna verkade räcka till allting. At the end of the Second World War, it was this country that had its factories intact. It was this country that felt it had won the war or played the decisive influence. It was this country that was told by President Kennedy that we can go to the moon and we can fight a war on poverty, and other presidents that we can have guns and butter. And we were led to believe that we could have it all. Indeed, the beer commercials these days have a slogan, you can have it all. And not only that, but you can have it now. The majority, not so silent, has been consuming much more than we have been producing. We've been borrowing more than we've been saving. And somehow we've been brought up to believe in this country on what you might call an ethic of entitlement rather than a work ethic. And the government has been a very willing co-conspirator in this concept. And as a result of all this, I think we've kind of been led into a wonderful land of Oz in which all our dreams come true. You can have brains, heart, and courage by simply asking for it. And Ronald Reagan was, in a sense, the Wizard of Oz that made us feel that way. You ought to know, for haven't we told you so a million or more times? Ronald Reagans tillträde som president i början av 80-talet följdes av ökad amerikansk optimism och stärkt självförtroende. Det blev en köpexplosion, både från de enskilda medborgarnas sida och från regeringens, särskilt i form av upprustning. Men det betalades genom ökad upplåning i utlandet. Bakom den romantiska bilden ligger skuldbördans bistra verklighet. We complain about the third world countries and the amount of debt that they have, but you have to consider that in one decade, the United States of America went from the largest creditor nation in the world to the largest debtor nation in the world. That's an enormous swing, and I think it forebodes ill for us and for the stability of the international monetary system, because the dollar is the reserve currency of the world, and I think we have to act to remedy it, very frankly. De solida symbolerna för New Yorks välstånd ser avsevärt mindre solida ut i utländska investerares ögon. De betraktar de här symbolerna som vilken handelsvara som helst på världsmarknaden, som de kan köpa allt billigare efterhand som dollarns värde sjunker. Och de vet att allting är till salu, bara priset är det rätta. På Tokyos största börsmäklares New York-kontor hanterar man ett överflöd av japanska sparmedel som väntar på att investeras. Man bevakar möjligheten att köpa amerikanska obligationer, företag eller fastigheter. Japanerna köper fler och fler skyskrapor, som Rockefeller Center på Manhattan eller Exxon-byggnaden alldeles intill, som inte är så amerikansk som den ser ut numera. Vad har det här för betydelse för USAs framtid? We in the United States have gotten ourselves in a position where we are so dependent upon borrowing from Japan, and I don't think it's healthy in the long run, indeed, that Japan has this great, enormous excess of savings available to the rest of the world. It's got some short-term advantages, quite clearly, when we're a borrower, but that fundamental imbalance, I don't think, is a healthy condition for the world. It's not. I think it bodes ill ultimately for stability. I don't think it bodes well for American leadership in the world, not just economic, but in a lot of directions, that we're perpetually going to borrow and
Japan, other countries as well, but particularly Japan, providing us with their savings, and we're largely consuming it, I'm afraid, in the short run. It's not a healthy situation. Amerikanerna fortsätter att konsumera. De lockas tillbaka till butikerna och lånar allt mera med sina kreditkort. Och japanerna fortsätter gärna att låna ut pengar tills vidare. För de behöver storkonsumenter som fortsätter att köpa deras exportvaror. Är det här då något problem? Nationer behöver inte drabbas av sanningens ögonblick, som enskilda individer gör. De behöver inte klippa sönder sina kreditkort. There is more discipline at the individual level. Individuals and families have more common sense than governments. And also, they don't have access to credit on an unlimited scale because their bankers will limit the amount of money they can borrow. On the other hand, we have had the creation of credit cards and plastic and all kinds of ways to go around traditional ways of borrowing money that have undoubtedly made it easier. But I'm less worried about private debt than I have been about corporate debt and government debt, because those two have really lost any restraining features that used to exist. Men USA måste ändå inse vad den verkliga notan kommer att hamna på. Den blir dyr. Kanske inte så mycket i pengar räknat, som med tanke på maktställning och nationell stolthet. För när en nation försätter sig i djup skuld upptäcker man till sist, precis som den enskilda individen, att man förlorar kontrollen över sin framtid. Och så blir man tvungen att följa sina långivares regler. Och de forna drömmarna och idealbilderna krockar med den osminkade verkligheten.